Välkomna tillbaka folket. Vi är på Real Padel idag igen. Det är dags för en back workout. Boom. Och ja. Så att tack så mycket för supporten på senaste videon. Sjukt kul. Vi kör ju två videos i veckan nu. Vi är tillbaka på svenska. Så det är nice. Och jag kommer nu vara, det är bestämt att jag är här nu i Marbella i två veckor till. Jag har precis bokat flygbiljetten idag. Så det känns riktigt bra. Men i alla fall, vi ska köra rygg idag. De här grabbarna ska köra med Nick och Rob då. Ska köra med Mike Thurston och Rob. Så att det ska bli coolt också att se det, träffa dem. Men i alla fall, så vi kommer köra back workout. Glöm inte redan nu att gå in och gilla den här videon. Prenumerera på min kanal och så kommer ni få se mycket mer framöver. Även en kommentar hade varit nice. Right guys? Comments? Like the video. And you guys? Hit the subscribe button. Yeah. Så de håller på att pumpa upp sin just nu för att inte se för små ut. Innan passet kör vi lite pre-workout, aware. Så jag kör ju bara plasma nu. Kör runt 1-2 skopor innan passen. Jag kör 3-4 gånger i veckan. Så jag tar inte PVO varje dag just nu. Vilket är skönt. Jag tycker så här. Pre-workout, grymma, absolut. Men när det kommer till att få energi till träning och sånt, så ska det inte vara beroende av olika kosttillskott gällande det. Jag tycker man ska kunna få naturlig energi och så. Just idag så är det så att jag inte käkat så mycket. Jag käkade ju bara gröten innan. Och jag vill ha lite extra pump idag när vi kör rygg. Och när man kanske tar ett foto med Mike Thurston och sådär, så då vill man ju se lite bra ut. Så att ja, då kör vi 2 scoops. Let's fucking go. What's up? Are you excited? Yes sir. Yeah. So these two are going to work out with Mike Thurston. You're gonna film for them, right? Yeah, I'm not gonna be working out, man. Yeah. I feel. And Rob is gonna hit some PRs. He said that to me. 300 deadlift. He's gonna do 220 on the deadlift. I'm bigger than Mike Thurston. It's just the lens. If the lens saw properly, I'm bigger. Så jag börjar se folk på sociala medier som lackar när man kör skopan dry. Men grejen är så här. Dricker du en del vatten innan efter så. Jag tror inte det är någon fara. Men jag är ingen doktor, så att lita inte på mig. Men jag tror det är rätt lugnt liksom. Jag lever, så att det är väl bara det att man ska få i sig tillräckligt mycket vatten när man tar de här pre-workouten, så att det funkar. Men ja, tycker det är lite löjligt det där alltså. Men ja, vi dricker lite mer vatten, sen så sätter vi igång. Så det började precis regna nu. Inte optimalt alls. Jag har sen någon regnskydd över mig just nu, så det är nice. Men det är så mycket folk här hela tiden, så jag vet inte varför jag kör den här tiden. Jag tycker bara det är skönt att dra hit på morgonen efter man har vaknat och käkat frukost. Så jag måste typ, jag måste nog göra någonting åt det. Men i alla fall, jag tänkte bara säga att det är så skönt igen att köra på svenska. Det känns mycket roligare. Det känns som att det passar mig bättre. Det är klart det är många fler som kollar på svenska. Jag hade liksom en plan att men det kanske kommer fler från engelska kanaler och sådär. Nu när man är här i Marbella. Men alltså det viktigaste är ändå att man känner sig bekväm, att man har kul. Men sen så är det aldrig fel att testa nya saker. Så att jag ångrar liksom inte någonting att jag gjorde det. Det var jättekul, men nu kör vi svenska. Så se till att sprida den här kanalen så mycket som möjligt. Det kommer komma väldigt mycket framöver. Och mycket collabs. De här grabbarna, vi kommer göra lite roliga grejer. Så då kommer det bli lite, när vi har så här utmaningar och sånt, så kommer det vara lite så här blandade challenges. Vilket är kul. Men ja, jag tror det blir väldigt bra. Jag har grymma nya måltider nu som jag måste visa. Mycket volym. Lite kalorier. Där vill vi ha det. Då är det bäst. Nu kör vi. Let's fucking go. My hand's steady, I feel ready, but my leg's heavy, I don't get it, how come I haven't hit it already, still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning, something called a profit, if I hear you talking shit, don't get caught in it, I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit, yeah I promise this, I got promises, you ain't stopping this, cross my shit, you'll be knocked unconscious bitch, that's the consequence, I got this, I will not quit, man I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone, it's just a matter of time. Before I'm over the prime and moving under my prime, just quit my 9 to 5. I'm rocking, they walk. Där fick ni också se Mike Thurston och Rob Lipset köra lite marklyft bredvid. Sjukt inspirerande att se dem köra. Alltså, sjuka fysiker, of course, ny nivå. Men alltid kul att se också hur de liksom agerar framför kameran. Försöker sprida energi och sådär. Så det är jävligt coolt att se. Kul att träffa sådana människor. Det är lite därför jag är här med vi också.
That's it. Så Rob andra Rob som jag bor med, eller som jag bott med lite, och sen Nick då som jag träffar också. De filmar för dem just nu. Så att det är lite YouTube-videos där. Så ja, jävligt coolt i alla fall. Men nu går vi vidare. Let's go. Teddy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally yearning, something finally turning, something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence. I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest. I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter. Push us up. Klart, vi kör, jag kommer köra 3 sets på 100 kilo nu. Går vi tillbaka, kör 80 kilo. Vi kommer gå nu gå vidare här bredvid och köra då en liten hantelrodd. Så att jag kommer visa lite hur jag gör den. Och ja, vi sätter igång direkt. Det kommer vara 3 sets ungefär. Relativt tunga, runt 30-40 kilos vikt. Och ja, men försöka få 10-12 reps. Så att vi kör. Cause it's shocking, dropping all these top 10 songs, so stopping. It's time to live my life, it's time to live my die. Wish I could slow down time and just enjoy the fun. Let's go. Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Said, I never give up. I got this, man, I got it. I will rock when I'm on it. Never rock it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make them nauseous. Honest, then I stop this. Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Pop it, spitting hot shit. I'm dropping. Fjärde övningen klar. Rodd på den där blev det ju lite övre rygg. Kommer lite högre upp, riktigt nice. Nu blir det att köra 2 stycken bicepsövningar. Vi kommer köra dem där borta vid hantlarna. Jag ska bara försöka få lite plats, få någon som filmar. Let's go. Då har vi egentligen bara en övning kvar. Och det är en barbell curl. Den härliga barbell curlen får lite peak på bicken. Också bra belastningsövning. Det är alla 40 kilo här. Så att det är grymt för bickarna och växa lite. Så att vill ni, oavsett egentligen vilken muskelgrupp det handlar om, så handlar det mycket om att belasta muskeln. Alltid kul att köra lite lättare såklart och få lite extra bra känsla, eller vad man ska säga. Men när det kommer till att bygga muskelmassa så måste man bryta ner dem först. Och det gör man bäst genom att lägga på en massa vikt. Så att vi kör nu 40 kilos curls, let's go. Cause it's shocking, dropping all these top 10 songs, so stopping. It's time to live my life, it's time to live my die. Wish I could slow down time and just enjoy the fun. Yes, vi är klara med passet nu. Gick sjukt bra. Rygg och bickar in the books. Och ja, men det var kul. Det var nice att kunna snacka lite under passet och liksom få in det. Och sen var det också kul att de här grabbarna fick köra med Mike och Rob. De filmade då Mike och Rob, Mike Lipset. Så det var kul och kul att träffa dem också. Sjuka fysiker som sagt. Om ni går in på min Instagram så ser ni bilden som jag tog med dem. Såg typ ganska stor ut. Jag kan ta upp den där. Alltså jag var typ, de är ju större än mig, absolut. Speciellt Mike, men jag tyckte ändå att jag fick en bra angle där. Så att det är nice. Vi ska hem nu, så vi ses där hemma. Let's go. Vilken jävla dag alltså. Tillbaka från gymmet nu och ja, det var så kul att träffa sådana som ja, Mike Thurston då och Rob. Jag tog en bild med dem. Lägger den där, ni som följer mig på Instagram har sett den. Alltså, det här är liksom anledningen till att jag flyttat hit till Marbella. Det är så kul att man, liksom, man träffar så mycket folk här som håller på med samma saker. Och sådana som Mike Thurston då och Rob Lipset, de gör saker som jag gör i framtiden. Och liksom, man ser upp till dem på något sätt. Man har följt dem på sociala medier och sådär. Och nu när man verkligen känner att man är här, man gör lite liknande saker som de gör. Det blir, så här, det blir mer verklighet istället för att bara se dem på YouTube. Och vilket är så jäkla kul. Och ja, nej, men det var så nice. Sen så just det, det här måste jag ta upp nu. För senaste videon som jag la upp med Carl Kroppout, jag gillar verkligen videons slutdel. Jag snackar om hur jag hoppade av universitetet och liksom varför jag gjorde allt det där. Men
jag råkade lägga upp fel version. Så att första delen av videon är liksom helt oredigerad. Samma sak med gymdelen. Och jag ber så mycket om ursäkt för det. Jag hoppas ni stannar kvar på kanalen då. Jag har fixat det här nu. Så vad jag gjort är, jag la upp på Instagram att jag behöver redigera. Och det var en del som skrev. Så att jag har den första nu som redigerar den här videon. Vilket är kul. Bara lite så här simpel nu i början. Och sen ska vi se om vi kan försöka göra lite mer avancerat. Och därifrån tar det så. Men känner du också där hemma att du skulle vilja redigera så, får du jättegärna skriva till mig. Samma sak, jag söker nu en kameraman här i, som ska bo här med mig. Och det är då egentligen från augusti tror jag. Och tanken är att du ska få vara, du kommer ha mycket olika projekt som du jobbar med i så fall. Så är du intresserad av att, är du duktig på film, är intresserad av att köra. Du måste ha ganska bra utrustning för att kunna göra jobbet. För det är inte det är för mig, men det är mycket projekt som jag kommer ha. Och det kommer krävas rätt bra utrustning. Till exempel såna här gimbals och drones och sånt där. Så vet du mer att du känner någon eller själv kanske vill köra, så säg gärna till. Skriv ut mig på DM på Instagram, så kommer jag ge lite mer information efter det. Och då är det boende här som gäller och i Marbella. Så att, och ni ser ju jag har det. Alltså, där är det bästa stället. Jag kommer ju nu, jag kan berätta lite om planerna nu till sommaren. Jag kommer ju att dra hem till Stockholm i ungefär en månad. Jag vet inte exakt hur det blir, men runt en månad. Jag har otroligt roliga grejer på G där. Så att det kommer bli skitkul att vara hemma i Stockholm då. Jag kan inte säga exakt när jag kommer hem, men det är inom några veckor. Och sen så kommer jag stanna då en månad ungefär. Sen så blir det att åka tillbaka dit till Marbella. Och basen kommer vara i Marbella i alla fall. Men jag kommer vilja utforska världen. Jag kommer vilja testa nya saker. Och ja, men helt enkelt bara liksom leva och satsa som fan på mina sociala medier. Och det tycker jag är så roligt. Så att, och vet du mer, någon som vill köra någon collab där hemma i Stockholm, kanske träna och så, skriv till mig också DM. Jag kommer liksom försöka bara fullt upp när jag är hemma i Stockholm och bara träna med så mycket folk som möjligt. Och sådär. Men det var egentligen allt för den här videon. Se till, och innan ni lämnar videon, gilla, kommentera vad ni vill se här näst, och vad ni vill, kanske ha lite för utmaningar. Vi kommer köra en challenge. Jag tror att en burger challenge på bröderna är på G. Så att se till att gilla och kommentera för att se mer av det. Prenumerera också. Ni måste prenumerera. 2000 prenumeranter. Otroligt tacksam. Så kul ni som följer den här kanalen. Den kommer gå så här. När det gäller kvaliteten på content, det kommer bli bättre och bättre. Så att, se till att följa med på det nu. Så hörs vi igen i nästa video. Ha det bäst hörni. Ciao.